Total grönlandskris på marknaderna, dollarfall, börsfall, guldrekord och räntan på amerikanska statsobligationer upp. Det enda som ännu inte är prissatt är flyttkostnaden för det amerikanska finansdepartementet till NUC. Du lyssnar på Världsekonomin. Klas. Jag har ett sms från dig i lördags där du skriver att du bedömer att 2026 kommer vara något av ett mellanår för det här med makro. Det kommer liksom inte hända så mycket med de här stora kontinentalplattorna i världsekonomin. Inte samma kaos som förra året. Hur känner du att detta sms har åldrats på sådär 5 dagar? Nej, men det står sig. Det är ju makro vi pratar om. Det här är ju geopolitik. Ja, ingen koppling. Ja, förra året mindre än vi trodde. Så att vi får väl se om det här året blir annorlunda. Med det sagt såklart så är det ju den senaste tidens eller senaste dagarnas eskalering av Grönlandskrisen är ju, jag menar, som marknaden uttrycker, överraskande. Så låt oss prata om vad som har hänt. I lördags var EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen och Europeiska rådets Antonio Costa i Paraguay för att underteckna ett frihandelsavtal mellan EU och Mercosur, som då alltså, det är kort för, ursäkta uttalet, Mercado Común del Sur, sydamerikanska gemensamma marknaden, alltså ett regionalt handels- och integrationsblock i Sydamerika som EU då har förhandlat med i, men det är 25 år tror jag, men nu har man lyckats få fram det här frihandelsavtalet. Det här var väldigt viktigt politiskt för EU och festen sabbades av Donald Trump i lördags som gick ut på sociala medier och sa vad, Claes? Ja, han sa ju att om inte Danmark då ger oss Grönland så kommer det bli tullar. Han vill ju betala för det. Ja, okej då. Absolut, men visst, om vi inte får köpa Grönland så blir det tullar. Och tullarna kan ju då är det första datumet 1 februari och då drabbas ju tullar för de länder som nu har då militär närvaro på Grönland. Det har ju varit det här vet alla tror jag, men liksom det är den här planerade militärövningen på Grönland där ju faktiskt Sverige deltar. Så Sverige är ju ett av de utpekade länderna på den här ganska korta listan, det är väl 6 länder. Men sen skulle det kunna då bli ännu högre tullar mot hela EU också. Sverige, Storbritannien, Norge, Danmark, Tyskland och Nederländerna 10% tull från 1 februari och då kan det höjas till 25% i juli. Förstår Donald Trump att man inte bara kan plocka ut ett antal EU-länder och sätta tull på dem utan att det då automatiskt blir tull på hela EU? Jag är inte säker på att det blir det faktiskt. Jag tror att man kan göra det tekniskt, men det finns säkert de som kan det här bättre än jag. Men i praktiken så då får man ju bara köra den exporten via ett annat EU-land då. Ja, men det är inte helt... Alltså den logistiska övningen är inte självklar, i alla fall inte på kort sikt. Så att vi skulle kunna drabbas av tull som inte gäller alla EU-länder. Du håller fast vid ditt sms från i lördags om att makromässigt så händer det ingenting just nu. Geopolitiskt händer det väldigt mycket. Varför har marknaderna reagerat så pass mycket som de just nu gör på det här? Ja, men då får man ju säga så här att du sa att allt är inprisat utom flytten till NUC. Men det är ju långt ifrån att allt är inprisat. Det finns mycket att prisa in om man ska dra det här. Det var ett skämt, Claes. Ja, jag förstår det. Ja. Men jag vill bara liksom varna känsliga tittare för att om vi ska verkligen prisa in ett sånt här förlopp som då skulle landa i det handelskrig som vi slapp förra året. För det får man ju komma ihåg att det blev ju en överenskommelse som ju dock inte är sjösatt när det gäller handel mellan EU och USA. Vi kan ju komma tillbaka till det. Men då kommer vi antagligen se betydligt större marknadsreaktioner. Och just nu är vi kanske inne i någon typ av, man kanske skulle kunna kalla det Liberation Day Light. Alltså de rörelserna du gick igenom som ju var ganska unika för den veckan där i april förra året. Nämligen kombinationen av fallande börser, fallande dollar, stigande amerikanska räntor och inte minst då statsobligationsräntor som stiger relativt
andra marknadsräntor, framförallt swappen, den är ju, det är väl fortfarande lite grann så i alla fall det narrativ jag brukar berätta, att det var liksom det som gjorde att man pausade tullarna och att Bessent gick in till Trump och sa att det räcker, vi klarar inte det här, vi måste göra någonting för att statsobligationsmarknaden höll på att fallera. Så att vi ser ju de rörelserna, alltså riktningen är densamma fast magnituden är ju något helt annat. Men absolut, jämför vi med, om vi tittar på vad som hände efter Liberation Day, så har det ju varit flera typer av tullhot under loppet av 2025 från Trump, från Kina dessutom, där vi har haft marknadsreaktioner. Men den här marknadsreaktionen är ju större än vi har sett efter Liberation Day. Så på det sättet så är det ju lite mer allvar, lite mer som man oroar sig för från marknadens sida. Du svarar fortfarande inte på frågan varför, men vi tar den om en stund. Men låt oss gå tillbaka till den här kombinationen. Jag tror att vi då i april pratade om det här som en farlig trippel. Alltså det är dollarfall på amerikanska aktier och då att räntan på amerikanska statsobligationer drar iväg på det här sättet. Så det är ett slags fullt ut sälj USA, eller den här rörelsen. Och där var men inte fullt ut, utan inte men det är sälj USA-kombon. Det är kombon. Absolut. Och varför är den här trippeln så oroväckande? Att Bessent förra året, när det senast var tullkaos på den här nivån, det var mer tullkaos då, jag vet det Claes, faktiskt verkar ha fått Trump att backa. Varför är just den här kombinationen av tre grejer så dålig för USA? Förklara. Ja, men generellt sett vill man ju att statsobligationer för ett advanced economy som USA är, det ska ju vara safe haven. Så när det skakar på riskmarknader så ska man ju köpa statsobligationer. Inte tvärtom då, så att de faktiskt tappar mer i värde än liksom motsvarande andra marknadspapper. Så att det är ju oroväckande i sig. Och typiskt så brukar dollarn vara en safe haven-valuta, det vill säga när det skakar så köper man dollar, inte säljer dollar som det varit den här gången. Och det behöver ju inte vara ett problem när vi ser den här typen av magnitud, så är det inte nödvändigtvis ett problem, men skulle det liksom eskalera. Och i dagarna var ju också Bessent, alltså finansminister Scott Bessent, ute och pratar om att det är ingen som säljer amerikanska treasuries, räntan går upp ändå. Men bakgrunden här är att det har funnits spekulationer, inga formella uttalanden från EU, men att EU skulle använda just amerikanska statsobligationsmarknaden som ett vapen för att bekämpa tullhot från Trump. Och då handlar det ju om att det finns ganska mycket ägande av amerikanska statsobligationer i Europa. Och att man skulle kunna, likt det som har spekulerats kring Kina tidigare, att om man säljer dem så stiger räntan och det skapar oreda i amerikanska ekonomier på finansiella marknader. Ganska osannolikt att vi skulle hamna där, men det är i alla fall en sak som har spekulerats kring, och kanske därför som Scott Bessent ville tona ner det hotet. Eller menar att det liksom sker. Om man dumpar amerikanska statspapper så går priset på dem ner och då går räntan upp och det blir dåligt för USA, som våra lyssnare vet. Men som sagt, inga tecken på det än. Det andra... Och där vill man också bara, tycker jag är viktigt att säga, att om man ska ge sig in på den spelplanen, och jag tror inte ens att det är särskilt liksom tekniskt möjligt, för att statspapper sitter bland annat hos centralbanker och det är ingenting som EU-kommissionen kan styra över, utan det är ju liksom ett separat system. Men skulle man ge sig in på så att säga, det som är kopplat till finansiella marknader, så är det ju det. Vi är ju en dollarvärld. Det är ju amerikanska hemmaplan. Och där vill man inte hamna, för att då skulle man ju liksom, skulle det eskalera så kan ju i slutändan då USA stänga ute europeiska banker från dollarmarknaden och det blir inget bra. Du menar att man vill inte in och slåss på den spelplanen för att USA sitter på världsvalutan? Okej, så det är farligt. Frågan är då vilken spelplan man ska gå in på. För att om man tänker på det här geopolitiskt, hela frågan om det här överhuvudtaget är lagligt. Låt oss parkera den ett ögonblick. Ja, lagligt då enligt WTO antar jag. Eller för amerikansk lag i och för sig.
Ja, men vi har WTO, det är väl till exempel. Men även tullarna generellt kan vi prata om juridiskt. Men om vi parkerar det en stund och börjar titta på det hela geopolitiskt. Scott Bessent som du nämnde, han var ju också ute häromdagen och på en rak fråga hur någon i framtiden kan lita på USA i en handelsförhandling igen efter vad som har hänt den senaste veckan. Det här är väl ändå en rimlig fråga. Det är ett handelsavtal mellan EU och USA på gång som ännu inte har gått igenom Europaparlamentet. Nu lär det väl inte göra det. Men så slänger han fram de här extra tullarna bara för att han då vill ha den här landmassan. Generellt ska man inte använda tullar som ett vapen för att ta olika personers eller andra länders landmassor ifrån dem, men det är den världen vi befinner oss. Kan man lita på USA i en handelsförhandling? Scott Bessent svarar då så här. And what I am urging everyone here to do is sit back, take a deep breath, and let things play out. As I said on April 2nd, the worst thing countries can do is escalate against the United States. Back then, only one country, China, escalated. We ended up in an unfortunate tit for tat in tariff raises. We ended up at 145, 125. Through President Trump's good relations with Party Chair Xi, we have managed to stabilize that relationship and given great certainty. Ja, Scott Bessent här säger att alla ska lugna ner sig. Vad säger du, Claes? Ja, men det ligger ju i allas intresse kan man ju säga då, givet att även Trump lugnar ner sig. Det vill säga, vad var det som inte gick snett förra året? Jo, det att USA kunde öka tullar utan att omvärlden svarade. Kina gjorde det lite grann, men sen som Bessent är inne på så löste det sig hyggligt. Det är ju just den här typen av eskalering och att man kommer in i en ond spiral som är risken. Att det inte blir avtal utan att det blir ett handelskrig. För då är det ju snarare de prognoser som vi och andra tog fram förra året som blir mer rättvisande. Alltså det kan bli ganska stora konjunktureffekter av ett sådant förlopp. Där är vi ju fortfarande inte, utan det här är ju tidigt i den här senaste eskaleringen, så att huvudscenariot borde ju vara att man deeskalerar. Och Bessent gör kanske, han har ju lite grann den rollen i administrationen att tona ner riskerna, kan man ju säga att han gör. Man får ju hoppas att han är lika angelägen om att få Trump att lugna ner sig som han var i det här klippet vi precis hörde om att omvärlden ska lugna ner sig. De ska ju träffas i World Economic Forum i Davos i Schweiz här i veckan och där ska det vara möten och det kanske blir en deeskalering. Samtidigt, Claes, jag vill höra vad du tycker om det här. Det är väl samtidigt svårt att se. Alltså det här är ju väldigt, väldigt känsligt för Europa. Det här är, nu ska vi in och kräva att vi ska få ta Grönland från er. Vilken europeisk ledare har en inrikespolitisk logik som säger att de inte ska svara ganska hårt i ett sånt läge? Alltså svårt att se. Alltså jag förstår den här jämförelsen med förra året och att man vill det, men nu handlar det faktiskt om en landmassa, det handlar om NATO, det handlar om en fråga som EU är ganska eniga kring, det här att man ska liksom inte bara kunna komma in och mobba sig till någonting som är del av något som hör till ett annat land på det här sättet. Det är någonting som vi europeer har ägnat oss väldigt mycket och sen så skapade vi EU för att vi bestämde oss för att sluta ägna oss åt det här. Nu kommer Trump in på ett sätt som verkligen luktar 1800-tals geopolitik. Det är svårt att se hur det skulle vara politiskt möjligt för EU att lägga sig här, tycker jag. Vi har inte kommit så långt. Det verkar ju vara den allmänna uppfattningen och jag håller ju bara med om det. Men vi har ju sett gång efter annan att Trump kan ju byta fot. Nu är han ju väldigt tydlig med att det här måste bli USAs territorium. Men vi vet ju att han tidigare, inte alltid men ofta i alla fall, börjat förhandlingar på det här sättet och sen skruvat förhandlingen till att han får någonting som han vill ha men inte utgångsbudet. Så att vi vet ju inte om det här delvis är ett förhandlingsutspel eller om det verkligen är att slutdestinationen måste vara att Grönland tillhör USA. Och jag håller med om att, eller jag har inte hört någon som på ett liksom övertygande sätt i alla fall kan beskriva hur den vägen skulle se ut för EUs del. Danmark framförallt såklart, men även att EU skulle så att säga ställa sig bakom en sån lösning. Så att absolut på det sättet så
var det ju enklare när det bara var tullar så att säga. Det är någonting som man ändå kan kanske lättare leva med. Plus den här frågan, kan man lita på USA? För den är ju väldigt, väldigt central för Europa. Nu backade man väl förra året ändå. Ursula von der Leyen åkte till det där slottet i Skottland var det väl och var trevlig mot Trump som man måste vara och fick en överenskommelse. Nu gäller inte den längre för att Trump har varit ute på sociala medier. Det här är liksom inget partnerskap längre. Vad är det här för typ av allians? Alltså det är väldigt många kalkyler som faller just nu i väldigt många europeiska huvudstäder. Kalkyler som handlar inte bara om ekonomi och handel och export, men som handlar om EUs roll i världen, som handlar om Ukraina, som handlar om hela det geopolitiska pusslet. Så att det är en väldigt stor sak för Europa det här. Vi ser ju hur andra länder, din man crush Mark Carney, Kanada har ju varit med om liknande mobbningsfasoner från Trump det senaste året, har i veckan varit ute och uttalat sig på ett sätt som signalerar att Kanada ska närma sig Kina nu istället. Så att, ja, vad säger vi? Jag menar, och det spännande här är ju att fundera på vad är nästa del i det här dramat. För att nu har vi ju Davos som ju kanske är det, eller det blir väl det nästa formella potentiella förändring. Och sen har vi ju då 1 februari eventuellt då tullarna skulle kunna införas. Men före det så kan det ju vara så att amerikanska högsta domstolen rycker undan mattan för Trump. För att där är det ju ett beslut att fatta kring huruvida Trumps tullar till att börja med, alltså de som infördes förra våren, anses vara förenliga med konstitutionen. Och där lutar ju marknaden, alltså prediktionsmarknader åt och även experter att det beslutet kommer inte vara med Trump. Mm. Och det gör ju att mycket hamnar i oordning för att som vi sa, marknaden i alla fall, ekonomin också, var ju ganska okej med de avtal som slöts förra året, inklusive det mellan USA och EU. Mm. Skulle det här avtalet eller den delen som handlar om de här ömsesidiga tullarna som ju också EU drabbades av, skulle det vara så att de gäller inte längre? Ja, då är frågan om det avtal som EU har signat eller inte har signat men som har tagits fram med USA. Varför vill man skriva på det alldeles oavsett Grönlandsbiten? Ja, och varför skulle de skriva på det nu överhuvudtaget efter Grönlandsbiten? Ja, precis. Men då är frågan, vad gör Trump istället? För att det är få som tror att han kommer säga så här, högsta domstolen vill olagligt, förlåt. Då får jag väl finna mig då. Igen. Utan antagligen så kommer det komma andra typer av åtgärder och de behöver inte bara vara ekonomiska. Vi har ju onekligen ett krig fortfarande som pågår i Ukraina där ju USA, vare sig man vill eller inte, är otroligt viktig för Ukrainas försvar. Så att jag tror att det här högsta domstolsbeslutet som ju man kan säga å ena sidan, det är ju bra om man beslutar att den här typen av fasoner får inte USA hålla på med. Men å andra sidan så vet man inte vad Trump gör istället. Så det kan ju vara överraskande. Claes Molén, vad är det du antyder nu? Du antyder att om högsta domstolen kommer fram till att tullarna är olagliga så kommer Trump bli så arg att han istället kommer att ta ut sin ilska genom att dra tillbaka amerikanskt stöd från Ukraina. Är det vad du antyder? Nej, alltså de två borde ju inte ha någonting med varandra att göra. Men vi ser ju gång på gång att Trump använder sig av verktyg som till synes är helt frikopplade från det han vill åstadkomma. Så att jag menar bara att det skulle skapa... Tullarna har man ju som härbärgerat i alla fall på finansiella marknader och i viss mån i alla fall i realekonomin. Alltså de tullar som man trodde skulle gälla här framöver, inte de senaste då eventuella som dyker upp från Grönland-debaclet. Men om administrationen hamnar i ett läge där man inte kan använda de här ömsesidiga tullarna så är ju risken att man kommer ju vidta andra åtgärder och exakt vad de åtgärderna är ju inte tydligt så det skulle hamna i ett läge som är mer osäkert än om domstolen då oväntat skulle fatta ett beslut att det är okej att använda tullar på det här sättet. På kort sikt i alla fall.
Ja, det ska bli intressant att följa. Och innan vi går vidare, det här är ju också någonting som hänger samman med det som vi pratade om för 2 veckor sedan. Don Roe-doktrinen, den här amerikanska idén som Donald Trump och andra har om den västra hemisfären, alltså ungefär halva jordklotet, som en amerikansk intressesfär. Och där finns det ju någonting symboliskt i att allt det här som du då kallar för Grönlandsdebaclet, Claes, började i lördags. Är det för generöst beskrivet eller vad ska man kalla det? Ja, det är lite det jag antyder, tror jag. Det började i lördags när Ursula von der Leyen befann sig i Paraguay, alltså i det som då Trump gärna vill se som sin bakgård och sin intressesfär, och skrev på ett europeiskt handelsavtal. Då signalerar han väldigt tydligt via sociala medier att han minsann ska ha Grönland. Så att hon trampar in på hans bakgård, då ska han ha en landmassa till. Så det är den världen vi lever i, där tullar används som vapen på det här sättet. Nu byter vi ämne. Vi pratade ju om Japan förra veckan. Nyvalet i Japan, som vi nu vet kommer hållas den 8 februari. Och sedan dess, Claes, har det hänt lite. Bland annat hände detta. Det här är alltså Japans premiärminister Sanae Takaichi och Sydkoreas president Lee Jae-myung som spelar trummor ihop till K-pop-hitten Golden från den fantastiska filmen K-pop Demon Hunters. Har du sett den, Claes? Nej. Hela världen har sett den. Det är Netflix största globala hit någonsin, men den har inte nått dig, Claes Molin. Det är en otroligt bra film faktiskt. Den förtjänar att vara Netflix mest sedda film någonsin. Hur som helst, här spelar man trummor ihop. Marknaden har också reagerat lite på Japan sedan vi pratade om Japan sist för bara 7 dagar sedan. Vad har hänt? Ja, men det är väl liksom mer än trummor där i så fall. Det är liksom något väldigt dramatiskt, får man säga. Och det är faktiskt inte helt och hållet ett nytt ämne, eller det är ju kopplat till det andra också, även om det påverkar snarare, för det påverkar amerikanska statsobligationer. Eftersom det som har hänt är, till att börja med då, varför går man till nyval? Det kanske vi sa förra gången. Jo, för att det är stort stöd just nu för LDP då, regeringspartiet, och de har ju inte majoritet i parlamentet i dagsläget. En anledning till att det är starkt stöd, får man förmoda, är då att det utlovas mer expansiv finanspolitik, bland annat en momssänkning på livsmedel som ju kommer genomföras i Sverige i år. Japan vill göra samma sak, ta rygg på Sverige. Men det är ju det att de har inte alls samma statsfinansiella situation som Sverige har. Lite större statsskuld. Ja. De har lite större statsskuld. Lite större statsskuld. Och japanska räntor har ju varit på väg upp en längre tid. Men nu har de ju på slutet skenat. Det är alltså någon typ av kollaps på obligationsmarknaden, kan man nästan prata om faktiskt. Det är inte helt fel att använda det uttrycket. Så att vi har haft liksom 30-åriga räntor uppe på 4%, vilket kanske inte låter så högt, men det är väldigt högt med japanska mått mätt, och framförallt har det varit stor förändring på väldigt kort tid, och det är en väldigt stor statsskuld. Så att det har ju potential att bli, eller det är redan väldigt stökigt. Mm. Och hur påverkar det som händer i USA? Ja, men man kan tänka sig att det påverkar på flera sätt. En sak är ju att obligationsinvesterare, de tittar ju på alternativ, och när räntor stiger på en tillgång, alltså på en typ av obligation, statsobligation, ja då blir det placeringsalternativet bättre, för det är den avkastning man får då om man äger inte den obligationen, så säger man, jaha, den här räntan kan man få. Och då är risken att man säljer statsobligationer i en annan valuta, som den amerikanska dollarn till exempel, för att man får bättre avkastning i Japan. En annan koppling är då att Japan har ju mycket, apropå att äga amerikanska statsobligationer, så gör Japan det. Och det gör man ju för att man har överskott i utrikeshandeln. Och det är inte så att man hotar med att sälja dem för att man vill straffa USA. Men däremot så om man skulle behöva intervenera, inte kanske i obligationsmarknaden, men i valutamarknaden, vilket man har gjort titt som tätt, ja då kan man göra det genom att behöva sälja tillgångar som kan då vara dollartillgångar. Det behöver inte vara långa statsobligationer, men det finns en koppling där också. Så att Japan, som vi tidigare betraktat lite grann som perifert i sammanhanget, att liksom en kris i Japan behöver inte nödvändigtvis spilla över till andra valutaområden. Men här ser vi ändå en koppling när det är så dramatiska rörelser i räntan.
Så what happens in Japan is not staying in Japan. Ja, det stänker lite i alla fall. Det stänker lite i alla fall. Ja, vi får fortsätta följa det här. Låt oss fortsätta lite i spåret kring USA och Europa, men på en annan nivå. Förutom tullkriget pågår nämligen också ett miljardärskrig mellan USA och Europa i formen av en konflikt mellan Elon Musk och Ryanairs vd Michael O'Leary. USA mot Irland. Den här konflikten började efter att Ryanair sagt nej till att installera Starlink då, som Elon Musk ägnar sig åt på sina över 600 flygplan, och Ryanair menade då att den här satellitantennen skulle skapa luftmotstånd, öka bränsleförbrukningen och kunna kosta upp till $250 miljoner per år, och det var inte värt lite bättre wifi på Ryanairs flygningar. Inte för att, jag vet inte, har någon någonsin varit med att wifi överhuvudtaget fungerar på Ryanairs flygningar? Jag vet inte. Jag tittarfråga, precis. Skriv till mig i så fall. Hur som helst, de vill inte ha Starlink, och Musk blev sur över det här, och han menade att O'Leary var felinformerad. Han överdrev kostnaderna för det här. O'Leary replikerade att Musk visste noll om flyg och aerodynamik, och därefter kallade Musk Ryanairs vd för en total idiot, antydde att han borde få sparken, att Elon Musk skulle köpa företaget, sparka O'Leary och istället anställa en vd vid namn Ryan. Ja. Vad säger du om det här, Claes? Ja, jag har ingen bra kommentar. USA mot Europa på många nivåer den här veckan. Men det är ändå intressant. Amerikaner är känsliga helt enkelt. Amerikanska män har mycket känslor. Starlink, det är ju ett av Musks favoritprojekt, och flygbolag verkar ha blivit en allt viktigare kundgrupp. Det är ett par dussin bolag, bland annat United, Qatar Airways och Lufthansa, som nu rullar ut Starlink på långdistansflyg, för där kan ju bättre wifi kanske motivera högre priser och så vidare. Men Ryanair, det är något annan affärsmodell, eller hur? Ja, men det är ju lågpris, så det är klart att allting som kan höja kostnader vill man ju vara säker på att det är en bra investering. Ja, precis. Så att, jag tycker att vi ska stödja Europa och Irland i den här konflikten. Det är väldigt svårt att se varför det skulle vara affärsmässigt motiverat för Ryanair att vilja konkurrera med bättre wifi. Det är liksom inte för att kunna jobba på flyget som man flyger Ryanair. Eller? Nej, jag tror att det har fångat affärsmodellen. Hur som helst, med anledning av detta gräl och till stöd för Europa, den här gången representerade av Ryanair och deras ovilja att installera Starlink, 3 andra gånger som bättre teknik inte vann. Veckans lista alltså. Låt höra. Plats nummer 3, Concorde. Ett tekniskt underverk, supersoniskt passagerarflyg som halverade restiden mellan Europa och USA, flög mellan 1976 och 2003. Men planet var dyrt att bygga, extremt bränsletörstigt och kunde bara användas på ett fåtal rutter. Marknaden var liten och kostnaderna enorma, så att fantastisk teknik, men nej, det funkar inte. Och sen var det väl en tragisk olycka på slutet som fällde avgörandet, vill jag minnas. Absolut. Ja, det bidrog i alla fall. Men det var liksom, som med Ryanair och Starlink, att säga, det här var fantastisk teknik, men det gick inte ihop affärsmässigt helt enkelt. Plats nummer 2, veckans lista, 3 andra gånger som bättre teknik inte vann. Segway, kommer du ihåg den, Claes? Lanserades 2001. Framtidens transportmedel, eldriven, självbärande, tekniskt avancerad. Men i praktiken dyr, opraktiskt, passade väldigt dåligt in i befintlig infrastruktur. Man såg ut som en idiot när man körde den också. Löste inget problem som tillräckligt många hade, och Segwayen försvann, även om den då var bra teknik. Och så kom elsparkcykeln istället. Exakt, som då var enklare tekniskt. Ryanair igen. Plats nummer 1, veckans lista, 3 andra gånger som bättre teknik inte vann med anledning av bråket mellan Ryanair och Elon Musk. Romersk betong, Claes.
romersk betong var väldigt hållbar. Så hållbar att byggnader som romarna byggde fortfarande står kvar 2000 år senare. Men tekniken försvann faktiskt och användes inte under medeltiden. Inte för att den var dålig utan dels för att man hade problem med utbudskedjorna. Den vulkaniska aska som behövdes blev svåråtkomlig när handelssystem kollapsade av helt andra skäl. Den politiska strukturen som krävdes för storskaliga byggprojekt försvann med romarriket och den specialiserade kunskapen gick förlorad. Alltså gick man tillbaka till lokala material istället för den här romerska betongen som var tekniskt sett mycket, mycket bättre. Så att överlägsen teknik kan förlora även när det blir även av andra skäl som handelskollapser och institutionella kollapser. Värt att tänka på i dessa tider, känner jag. Mm. Betamax VHS tänker jag också på. Var det inte så att det kanske inte passade på din lista? Hur då, tänker du? Ja, men det sägs att Betamax var egentligen överlägset tekniskt, men att VHS vann ändå. Ja, absolut. Det har jag också läst. Det finns många på den här listan. Om Europa och Ryanair behöver stöd i den här debatten. Och det där var videotekniker, ska vi säga, för yngre. För våra yngre lyssnare, precis. Som inte förstår vad vi pratar om. Inte förstår vad vi pratar om. Men allt streamades inte för. Poängen här, Elon Musk, om du lyssnar, är att marknaden inte alltid belönar den bästa tekniken utan den belönar den teknik som passar sin tid, sina institutioner och de affärsmodeller som är möjliga. Ja, vi ger väl segern i den striden i alla fall till Europa. Hur det kommer gå för Europa de närmsta dagarna i den större striden med USA får vi helt enkelt se. Den kommer att utspela sig vid World Economic Forum i Davos, ser det ut som. Och en effekt av marknadsrörelserna de senaste dagarna är ju att det kommer vara betydligt dyrare för alla som åker till Davos eftersom schweizerfranken har ju gått upp mycket här på grund av dollarraset. Så att dyrare men viktigare World Economic Forum i Davos den här veckan. Du har lyssnat på Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Innan dess, om man inte kan få nog, och vem kan få nog i dessa tider, kan man lyssna på vår systerpodd Börssurr som kommer ut på fredagar, som säkert kommer att ta allt detta med aktier i den här geopolitiska kontexten i betydligt mer detalj. Men vi ses igen nästa torsdag. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.